Och välkomna till Minecraft och ett nytt avsnitt av Automaton. Sist så började vi och gräva ut här. Vi sprang runt lite i en by och vi letade kol. Jag har fått tag i lite iron. Den här stenen ska vi sätta fast där ute så vi kommer dit. Och sen grävde jag mig ner lite. Det här rummet ska givetvis bli mycket, mycket större så småningom. Men det får duga så länge. Så, och vi har klarat lite questar här automatiskt. Den här gjorde vi ju efter vägen. Eller här ute, utanför. Och seedsen och det tog vi borta i villagen. Så att vi kan börja med och vi tar den pickaxen. Och sen får vi kol. Och sen tar vi pumpa fanns här ute så vi tar melon. Bam. Så. Oj, sorry. Så gör vi så här. Fick vi en hoe också. Nice. Pick kol. Så att vi gör så här. Boom, boom. Bam. Sen ska vi gå vidare. För att göra den här så tror jag, har jag för mig, man måste watering can. Ha bone meal, ja. Och det har jag inget just nu. Så den väntar vi en liten stund med. Mobs har vi inte dödat några än. Så vi skulle kunna göra en iron chest. Och sen tar vi wooden to iron chest för då kan vi uppgradera två kistor. Och det är ju inte fel. Så att vi tar och gör en kista. Bam, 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 bam. Så. Sen ska vi vänta tills vi har 8 sådana. Vi kan göra... Oj. Och kister till. Så här. Oop. Bam, bam. Bara vänta, vänta. Undrar om det finns. Hur fasen stavas det? Watch. Nej, det finns inte query här. Det var ju synd. Tror jag. Tror jag att det inte finns quartz grindstone. Nej, det verkar inte finnas query här i. Ja, skitsamma. Då får vi gräva själva. Så lägger vi en kista så och sen fel. De ska vi ta. Bam! Så har vi gjort oss en iron chest. Sätter vi den där. Och sen tar vi de här. Busarna sätter över så. Och sen tar vi den där då. Så. För då kan vi... Oj. Göra två iron chest till. Så kan vi ha... lite bra shits där i. Nej. Så. Just det. Då får man ju en bokhylla också. Den kan vi sätta över sängen där. Och sen tar vi den här boken. Blask in. Nice. Då går vi vidare. Och... furnace ska vi göra nu då. Och då tar vi en IO upgrade. För då kan vi automatisera den väldigt enkelt. Och det är likadant med den här pulvusen. Tar vi, för då kan vi sätta den över här. Furnace där. Då behöver vi bricks. Alltså behöver vi clay. Så att vi får gå och leta clay. Vi
Vi skulle behöva en spade. Nu vet ju jag dock att det går och hitta clay nere i gruvorna. Nämligen. Så. Bam. Så går vi ut. Ska vi se om vi kan hitta clay här i vattnet. Vi ställer den här stenen här uppe. Ställer den där så länge. Vad är det för? Aj, aj, aj. Vad ska ni göra här? Aj. Vad står där då? Jag kan slå dig ändå. En steel chestplate. Vi tar den så länge. Så. Nu sätter vi huten där. Där. Sen skriver vi hem. Boom. Så. Och sen en spindel. Oh. Nu ser om vi kan hitta någon clay någonstans här. Här har vi clay. Nice. Det var ju bra. Där har vi mer clay. Går vi upp till ytan. Puff. Det var massor med clay. Lika bra att ta en hög. Vi ska göra en. Oj, jag kommer upp. Aj. Så går vi in och gör den där. Vad behövde jag för att göra den där nu? Två järn, en furnace och två kol. Nice. Två järn, två kol. Sen ska vi 3, 4, 5, 6, 7. 8, 2. Yes. Och sen gör vi en furnace. 4 sådana där. Det räcker bara till en och vi behöver 3 till. Ohoho. Jag hörde ni inte förrän det small. Precis. När det var för sent. Han kom verkligen smygandes den där busen. Oh. Vi kan ju titta vad vi ska göra mer sen. En pulver ska vi göra sen. Och det där kan vi göra nu i och för sig. Vi ska ta lite mer. Så. Medans vi väntar. Boom. Då gör vi en kista. Så, nej, vi ska ha 4 stycken va? Ja. 4 stycken. Får göra 4 kister. Så.
läser mer sånt. Men vad? Oj. Så. Bam. Så får vi en upgrade. De här kan vi sätta ut. Vi sätter dem här. Så. Sen tar vi dem där. Och sen högerklickar jag bara på en. Och sen kan jag skifta och högerklicka. Då kan jag ta ut storage upgrade. Tar vi all... kommer att lägga in den. Att vara den, ja. För det kommer bli mycket. Oj. Kommer jag bli mycket av det. Sen tar jag nyckeln. Och sen låser jag den. Då försvinner inte det sista blocket. Det kan vara bra. Jag såg mer grejer som vi kan lägga. De där. Och sen tar vi bröd istället. Så. Ska vi fortsätta nu, tror jag. Nice. Så. Och sen gör vi den här. Boom. Så. Sen sätter vi den. Sätter den här så länge. Det får bli bra så. Så. Och sen tar vi den här upgraden. Boom. Då lägger vi den i där. Sen gör vi två kister till. Puff. Så. Och sen sätter vi den ena där och den andra där. Sen input. Enable. Output. Auto. Sen kan vi ta de här. Kan ta osmium. Så kan jag visa sen. Lägger vi in dem så. Hål där. In. Så. Ramlar de ner där. Och sen ska det hamna där i sen. Så. Och sen skulle vi göra en pulvus. Bam. Då ska vi ha sand och flint. Yes. Ja, vi kan hitta lite gravel. Då får jag ingen flinta, eller? Skämtar ni? Men jag tror att man kan göra så här, nämligen. Nej, det gick inte. Ingen flinta. Vad är... Jo, där. Nu ska vi ha en till. Såja. Sen ska vi fixa sand. Tackar, tackar. Åh. Så, och sen ska jag ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ska vi göra en ny sån här. Så. Sen skulle vi ha järn och ha 2, tror jag. Så. Kan vi göra den nu? Nej. Aha. Attans, det här kommer ju inte räcka. Behöver en... Vi tar det här. Men jag behöver en till. Ändå snygga till här ute sen. Så.
Nej. Så. Nu då. Bam. Så. Sen tar vi bort den där. Och sen sätter vi den där. Och sätter vi den där. Och just det. Puff. Och sen tar vi den IO upgrade. Hallå. Hallå. Ja, jag fick den. Nice. Så. Då tar vi output. Name auto. Input. Så. Och sen tar vi de där. Och sen tar vi lite mer kol. Nice. Sen lägger vi dem så. Och sen lägger vi den så. Och sen ska det hamna här i. Om vi har tur. För då får vi dubbelt upp utav allting. Det är ju nice. Och sen hamnar det här i. Det är nice. Då ska vi se vad vi kan gå vidare med nu då. En kissel. Kan vi göra. Det är enkelt. Boom. Och sen gör vi så. Och så tror jag. Kissel. Bam. Jag skulle göra båda två tror jag. Om jag inte misstar mig. Ja. Ska vi ta en järn till. Så. Sådär. Kom igen. Så ja. Jag tar diamond chisel. Puff. Så. Gravel kan vi ju i och för sig lägga en utav dem här. Puff. Och sen tar vi våran nyckel. Bam. Så. Så, så. Vad kan vi gå vidare med nu då? En pack iron pixel tror inte jag har järn till just nu så att jag kan göra. Nej. Jag skulle behöva bygga mine men får ta den sen. Okej, den där kanske vi kan göra. Work shop. Behöver vi en blank upgrade. Oh. Stone tror jag vi kan fixa. Den behöver vi. Vad behöver vi mer? Puff. Polish. Detroit. Andesite. Stone. Yes. Yes, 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 yes. Boom. Och den var vi bara lägga så. Och så va? Japp. Sen behöver vi en, två, tre, fyra. Vi tar sex. All up. Så. Och sen så. Puff. Och den här kan jag lägga arbetsbänkar och furnaces i om jag vill. Då tar vi mitten igen. Bom. Ser vi vad vi får. Stone och oak wood. Nice. Bam. Så. Portabel storage skulle vi kunna göra, men då måste vi gå och kan se om vi kan sova, hitta lite
kor. Jag hoppas jag inte kommer någon sån där smygande creeper igen. Vi får sätta ut en sån här. Hem. Så att jag hittar hem. För jag kan inte teleportera mig till den där än så länge. Om det inte finns en annan waystone någon annanstans. Här har vi en zombie med... Den tar vi. Så. Där har vi en sån där. Nej, jag har inga... lagt ifrån med dem. Så. Ska vi se om vi kan hitta lite kor någonstans. Jag tyckte jag såg det någonstans, så kan vi avsluta där efter jag gjort backpacken. Vad stuckigt. Det är en massa grisar om inte annat. Hopp. När man ska ha kor så är det svårt att få tag i dem. Där har vi någonting inte alls, där det var blåbär. Jädrar vad de klampar korna. Vi får ta gå på någon sån här upptäcktsfärd någon dag. Och titta runt lite. Hopp. Här har vi. Jag behöver fler. Stanna. Men. De ska hålla på att springa runt så. Fem. Hur många behöver jag? Backpack. Är det 3, 6, 7 stycken behöver jag, så jag behöver hitta fler kor. En enderman. Den skulle jag vilja ta. Han får vara så länge, jag har inte tid. Vi ska ha kor. Kossor. Komsi, kossorna. Kossorna. Det var ju dumt. Men kanske skulle haft vete med sig och bridat dem där innan man slog ihjäl dem. Men hoppa då. Nu renderar han in i nytt område, känner jag. Det hackar. Åh.
Ja, jag märker att det laggar. Får det inte finnas fler kor, eller? Det är bara för att jag ska ta tag i den nu. Innan vi avslutar. Tänkte jag att vi kunde avslutat med att gjort den där backpacken. Jag behöver ju ett par till. Jo, här har vi en i vilket fall. Eller flera. Fick jag inget av den bara för det. Oj. Nej. Jag behöver en till. Attans. Ska det hänga på en enda ledder? Jädra vargar det var här då. Kyckling. Liten killing. Killing, killing. Får verkar det finnas hur mycket som helst av. Den tar vi med oss för den kan man bomila och få mer utav. Men det ser ut som att vi får. Jag kommer att leta vidare här. Så gör vi packpacken i nästa avsnitt. Så börjar vi med det. För det verkar vara svårt att få tag i. I lite. Vad är det här? Nej, säg inte att det är en sån där som exploderar. Nej. Det var ju ingenting vettigt. Men vi gör så. Glöm inte att gå in och gilla, kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!